och Laradja Vrijthout bjuder på en riktig uppvisning i lärlingseliten. Och får välförtjänta pris och gratuleringar. Grattis Mark. Tack så jättemycket. Hur skön seger var det här? Ja, otroligt skönt. Det andra gången jag vinner det här med Tolla var det ju mycket, mycket tajtare i mål. Och det var ju en överlägsen seger. Han hade krafter kvar och ryktussar kvar. Det kändes så skönt att komma in på upploppet, för att jag kände okej, det finns ingen som kan slå mig idag. Ja, men vilken prestation. Hur väntat var det här? Ja, han har ju visat fina prestationer. Man har haft lite problem med honom när han har rest innan, men denna gången så var Jonna som sköt honom väldigt nöjd med hur han drack och åt. Så då var vi ju väldigt positiva inställt att han skulle prestera också på sin vanliga nivå faktiskt. Hur kände du i provstarten? Märktes det redan då? Ja, såklart. Det är ju tryck i honom hela tiden. Han är ju väldigt, väldigt framåt. Men jag känner ju 1000 meter kvar, 600 meter kvar. Det blir liksom inte tomt, utan han bara kan öka farten. Och det känns såklart så härligt. Jag beskriver hur det är att åka så där över upploppet och se att man lämnar sina övriga konkurrenter. Ja, det är såklart en härlig känsla, för att man är ju en otrolig vinnarskalle, men sen samtidigt att få göra det framför en sån publik, det är ju det som är det extra i den här helgen. Som sagt, man har gjort det ett par gånger förut, men framför den publiken då är det något utöver det extra. Och så Knight Brodde då, hur var känslan kring försök till att börja med dem, men sen finalen? Ja, vi var jättenöjda att han kom med till finalen med lite tur såklart också, för att hade Admiral Ass inte galopperat hade vi inte kommit med. Sen var vi väldigt nöjda i hela loppet, så hoppade han lite tyvärr, han blev kanske lite större till galopp där in mot upploppet, men det som är ju väldigt nöjd, norsken var ju kvar, vi hade en lite kvar att åka med, så att vi hoppas att vi är tillbaka till nästa år. Det är ni alldeles säkert. Vad händer härnäst med Laradja Vrijthout? 9:06 tror jag det var segertiden var. Ja, det får vi se. Först och främst ska vi komma hem nu. Sen får han gå ut i hagen och på onsdag kommer vi planera hans nästa start. Snyggt jobbat Mark. Njut av segern. Stort grattis. Tack så mycket. Mark Elias, Conny Lugauer och Laradja Vrijthout.